Hej allihopa, Mette Ivarsson då, ordförande i regionala utvecklingsnämnden i Skåne. Och jag ska inleda med att ge en liten bakgrundsbild av hur vi tycker att det ser ut i Skåne idag och sen komma lite till vad vi vill göra åt saken och vilka lösningar vi ser på de eventuella problem vi kan ha identifierat. Är det där? Tack. Ja, kugghjulen här kan illustrera vad vi ser att man kan få ut med en utbyggd infrastruktur i samband med ett ökat byggande. Och vi ser att med en bättre infrastruktur i Skåne så hade vi kunnat få ett betydligt ökade möjligheter att realisera byggplaner runt om. Vi skulle kunna öka väldigt mycket byggnader i stationsnära områden. Jag kommer återkomma till hur väldigt mycket stationsnära lägen vi har att bygga på. Vi skulle kunna få en jämnare tillväxt i Skåne, större skatteintäkter och inte minst en bättre matchning på arbetsmarknaden att bygga ihop till en större arbetsmarknadsregion som naturligtvis skulle gynna både skåningarna där en del är arbetslösa och gynna företagen som kan få ett större upptagningsområde på anställda. Här är lite, vi ser oss som en storstadsregion, eller det är vi ju, men vi är en flerkärne sådan. Så vi avviker lite från hur Göteborg och Stockholm ser ut. Men det intressanta är om ni ser var ni lägger Stockholm så hamnar Strängnäs borta i Roskilde och Norrtälje uppe i Hässleholm ungefär. Fortsätter vi här så kan man se tunnelbana och pendeltåg. Den lilla ringen är Stockholms tunnelbana och det stora är pendeltåget. Och där ser vi ju att vår tunnelbana är Pågatågen. Och Öresundstågen sen. Man ser lite avstånden. Här är en bild som ni såg nyss som Mikael visade en liknande. Men som visar på det strategiska läge som vi befinner oss i Skåne. Med de utbyggnadsplanerna så får vi alltså väldigt tätt till Stockholm om man realiserar höghastighetståget. Till Göteborg en timme och en kvart. Och inte minst då Fehmarn Bält-förbindelser som kan knyta oss väldigt snabbt till Tyskland. Jag ska inte gå in så mycket mer på det nu eftersom Mikael gjorde det nyss. En tredjedel av Sveriges import och export med ett värde går genom Skåne. Och på samma spår där det här huvudspåret, stambanan är, där går idag då väldigt långsamma pendeltåg. Vi kör de interregionala Öresundstågen. Vi kör de ganska snabba S2000 till Stockholm. Och vi kör ganska mycket godståg. Detta är ungefär som att på samma enfiliga landsväg idag köra EPA-traktor, köra vanliga lastbilar, köra racerbilar och ha omkörningsförbud. Och ur kapacitetsbrist så är detta en katastrof. Precis som de tidigare talarna nämnde, så jämn hastighet som möjligt så kan man få in betydligt mer på spåren. Och därför behöver vi då fler spår för att kunna komma vidare. Vi har en stor befolkningsökning i Skåne. Malmö växer snabbast i Sverige, snabbare än Stockholm. Lund och Helsingborg växer båda som Göteborg ungefär. Och även övriga Skåne växer väldigt snabbt. Den mellankommunala pendlingen ökar snabbt. Har ökat med 60% de sista 20 åren. Kommungränsen är inte särskilt viktig i Skåne. Man rör sig dagligen över hela. Och här har vi en väldigt intressant bild. Det är våra tågstationer idag. Och den här cirkeln kan man se hur mycket av den arealen som är 1 kilometer. Alltså väldigt nära stationen som är utbyggd idag. Vi har en enorm utbyggnadsmöjlighet. Där du skulle kunna bygga och planera att i framtiden pendla kollektivt. Så vi skulle nästan kunna dubbla vår befolkning inom 1 kilometer från en station. Här är Pågatågstationerna utmarkerade. Här är våra Pågatåg, våra tunnelbanor. Här är dock problemet med det här och det är störningsvolymerna. Där ser ni Skånetrafiken till vänster jämfört med SL och Västtrafik. Beroende på hur infrastrukturen ser ut så har vi svårt att i delar av våra system överhuvudtaget utveckla den mer. För det är helt fullt på spåren. Man ser också i skillnaden, det står förseningsvolym och sen står det infrastruktur. Det är alltså att en störning i Skåne fortplantar sig väldigt snabbt i systemet. Så det blir väldigt stora förseningar även om det bara kanske är ett växelfel på ett ställe så slår det ut stora delar. Så där finns en del övrigt att önska. Vi har det trångt på tågen. Och det, som sagt, trångt på spåren så vi har svårt att sätta in fler tåg. Och då är, vad gör vi då åt detta och hur ser vi på sambandet med bostäder och byggande och
infrastruktur. Och då har vi i ganska många år i Skåne, lite mer än 10 nu, jobbat med någonting som vi kallar för strukturbildsarbetet. Och det är ett arbete där vi knyter samman de 33 kommunerna och regionen när det gäller att sammankoppla infrastrukturplanering och bostadsförsörjningsplanering. Och detta har varit ett arbete där vi har trävat oss fram, hittat nya vägar, men det har varit väldigt framgångsfullt. Och för ett par år sedan har vi till och med tagit gemensamma strategier i Skåne för hur vi ska arbeta för det flerkärniga Skåne och binda samman regionalt i den här planeringen. För det är ju inget vettigt att en region planerar vad det ska ge tåg och kommunerna planerar vad det ska ge bostäder och att detta inte hänger ihop. Och jag tycker det har varit ett bra arbete. Det finns väldigt många rapporter vi har tagit fram om olika delar av detta att hitta på Skånes hemsida. Redan förra sommaren 2015, eller min telefon, var pinsamt. Redan förra sommaren 2015, eller hela våren ska jag säga, så arbetade vi i Skåne med att försöka enas om en gemensam bild om hur den framtida infrastrukturen skulle se ut. Och detta kickade såklart igång av att det fanns ett uppdrag med Sverigeförhandlingen att det skulle bygga höghastighetståg. Och i Skåne fanns det två olika sträckningar. Det skulle antingen gå ner via Helsingborg och ner till Malmö eller via Hässleholm med Lund rakt ner. Och då sa vi att vem ska avgöra detta? Jo, det ska vi Skåne avgöra och inte de i Stockholm. Så vi satt ner på våren med de 7 största kommunerna. Det är det initialt. Och det tog många möten. Vi skulle vara färdiga innan sommaren hade vi bestämt. Almedalen har sina fördelar. 2 dagar innan Almedalen var vi eniga om dessa prioriteringar. Vi var eniga om var vi ville att dels höghastighetsbanan skulle gå i Skåne, men också vilka som var de viktigaste infrastrukturobjekten att koppla till detta för att vi skulle få mesta möjliga ut av denna nya höghastighetsbana. Och det är de utpekade här. Dels är det var själva den blåa över höghastighetsbanan ska gå, och det är med stationsläge för höghastighetståg i Hässleholm, Lund och Malmö till en början. Sen kom man överens om att det är väldigt viktigt att vi får en byggstart söderifrån eftersom vi har ett av de största flaskhalsarna i hela Sverige, så behöver vi börja bygga söderifrån. Så det är också en väldigt viktig del av överenskommelsen. Vi har Skånebanan som är den som går på tvärsen som binder ihop Helsingborg med Hässleholm och Kristianstad. Och med uppgraderingar på Skånebanan och till största delar att den kan bli tvåspårig, så kan vi få ner restiden från Helsingborg till Kristianstad till 45 minuter. Vilket gör att det skulle binda ihop Skåne på ett helt nytt sätt och samtidigt koppla upp på höghastighetsspåret, för då skulle Helsingborg vara den största staden som då inte ligger längs med något av höghastighetsspåren i Sverige. Vidare så är det Västkustbanan, och där är det ju idag bara 2 bitar som inte är tvåspåriga. Och den ena är biten mellan Ängelholm och Helsingborg, där den över norraste biten ligger i nuvarande plan, men biten mellan Maria och Helsingborg är oerhört viktigt att den också kommer med. Sen är det en bit uppe i Varberg som vi inte har nämnt då. Men det gör ju att kapaciteten som idag finns på Västkustbanan, den är ju inte utnyttjad. Och vi har inte råd idag att ha en järnväg som inte är kapacitetsutnyttjad. Vi har byggt en Hallandsåstunnel och vi kan inte nyttja kapaciteten i den på grund av att vi fattas några ynka kilometer dubbelspår. Så den är väldigt, väldigt viktigt. Och med Västkustbanan binder vi upp Oslo, hela västkusten och ner till Köpenhamn. Så det är en väldigt viktig länk. Sen har vi de 2 Öresundsförbindelserna. Och där har vi också enats i Skåne faktiskt om att vi menar att Helsingborg och Helsingör ska byggas först. Men när det gäller metro så är den ju kopplat till utbyggnaden av Köpenhamns metrosystem. Så att den, skulle det vara så att det inte fattas ett beslut om Helsingborg och Helsingör, så menar vi att då ska metron byggas i alla fall. Det var väl det om dem. Och här lite om att det ska byggas söderifrån. Ja. Oj. Sen har vi gjort vidare år och jobbat med de kommunerna som ligger längs med där den nya stambanan ska gå. Och det är då Malmö, Burlöv, Staffanstorp, Lund, Eslöv, Hör, Hässleholm, Osby. Och dessa kommuner har tillsammans med Region Skåne i höst kommit överens om ett antal punkter som ska visa att vi är förberedda och att den här nya banan ska byggas. Men som också att vi vill spela in gemensamt har varit redan innan infraproppen kom, men även nu till direktiven och framåt, att vi naturligtvis vill ha in detta i nationell plan. Och när det då kommer in i nationell plan så ska vi stå så förberedda som möjligt. Inte minst till exempel med regional och kommunal planering, att vi redan nu börjar rita in det i översiktsplaner, att vi lobbar in det på olika ställen.
Så vi är så förberedda vi kan vara för att processen när det väl tas ett beslut ska gå så snabbt som möjligt i Skåne. Och här är Skånes samlade budskap. Byggstart Skåne. En effektiv ny stambana mellan Lund och Hässleholm. Oerhört viktig infrastruktursatsning. Skånebanan behöver utbyggas helt och hållet. Och det är alltså Helsingborg, Hässleholm, Kristianstad. Västkustbanan, dubbelspår hela vägen. Och nyttja Skånes flerkärnighet. Se den här potentialen. Det var det. Tack för mig. Tack Mette. Mette Ivarsson från Region Skåne.